Långsiktigheten är viktig och särskilt med den historia vi har haft med en svag kommunal ekonomi. Nu är den till stor del återställd. Det gör mig stolt. 2016 blev det ekonomiska resultatet 36,6 miljoner kronor plus. Varav 35 miljoner från kommunen och 1,6 miljoner från de kommunala bolagen som finns samlade i kommunkoncernens moderbolag Samhällsnytta i Kil AB. Vi gör ett väldigt bra resultat. Återigen, vi stärker ekonomin för Kils kommun och för medborgarna. Och det är ju historiskt att vi under de här två mandatperioderna har vänt kommunens negativa tillgångar till faktiskt positiva tillgångar. Kilsborna har varit skyldiga pengar tidigare och nu har man faktiskt på plussidan våra egna tillgångar. Under våren färdigställer vi Gröna torget och i juni blir det festlig invigning. Under hösten gör vi klart och börjar använda vårt nya resecentrum. Vi färdigställer de nya bostadsområdena i Lövenstrand. Flera börjar bygga och de första familjerna flyttar in. För andra året i rad klättrar Kil i svensk näringslivsranking och ligger även högt i nyföretagarmätningar. Dessutom får samtliga medarbetare i kommunen sin grundläggande utbildning i Lean med syfte att skapa ständiga förbättringar. Under 2016 investerade vi för nästan 39 miljoner kronor. Bland annat 10 miljoner i resecentrum och drygt 6 miljoner i Gröna torget. Det har varit ett år med mycket kommunal byggnation, mycket som har hänt kring centrum, men också att människor bygger. Det är ju den förutsättning som en kommun kan ge i form av planarbete och annat. Men människor ska också tro på planerna. Och där är det ju många som förverkligar sin dröm just nu i Kil. Och vi är ungefär lika många som föregående år. I november 2016 var vi 11 800 Kilsbor. Barnantalet ökar ganska kraftigt i barnomsorgen. Det är trångt i skolorna och det byggs ganska ordentligt. Men vi står ändå ganska stilla i just befolkningsutveckling. För 2017 så kommer det att färdigställas ungefär 70 nya bostäder och då tror vi på en ökning. Så här fördelas 100 kronor av dina skattepengar. Det allra mesta går till skola och förskola. 45 kronor och 14 öre. 36 kronor och 12 öre går till vård och omsorg. 8 kronor och 32 öre går till kommunal service. Bland annat kultur, fritid, bibliotek, infrastruktur och kollektivtrafik. 61 öre går till bygglov, miljö och livsmedelstillsyn. 3 kronor och 68 öre går till gator och vägar. 85 öre går till arbetsmarknadsåtgärder. Och 5 kronor och 28 öre går till övriga verksamheter. Vi bygger ett modulboende för att skapa bättre förutsättningar för flyktingmottagandet i kommunen. Vi fortsätter utvecklingen av Kil centrum med bland annat en torgyta mellan järnvägsstationen, biblioteket och Gröna torget. Arbetet startar med en medborgardialog där Kilsborna får tycka till. Vi bygger om Vikstaskolan och Sandrudskolan för att få plats med fler elever och förbättra skolmiljön. Vi utreder den kommunala organisationen. Och vi fortsätter arbetet med ständiga förbättringar. Kil har bevisat att vi är på rätt spår ytterligare ett år. Vi stärker och vi utvecklar. Mer om hur det gick för Kils kommun och de kommunala bolagen 2016 kan du läsa i vår kortversion av årsredovisningen eller årsredovisningen i sin helhet. Du hittar dem på kil.se ekonomi.